Yes, vi står här med PSAF. Ni har tagit hem ert andra raka SM-guld. Hur är det möjligt? Mycket träning. Vi ligger på 15 timmar per vecka som vi försöker få ihop. Och det är resultat. Ta oss igenom säsongen. Väldigt bra utveckling på många spelare. Man får inte glömma att även Bella har utvecklats enormt under detta året. Men tittar man på alla de andra, det är ju de som håller uppe det hela och gör det möjligt. Så att den utvecklingen är vi jättenöjda med. Vad är det som gör det här gänget till mästare? Det är ju ett starkt gäng. Det här året får man säga lite också att alla andra lag är lite för splittrade för att de ska kunna vara med och tävla. Och vi behövde ju bara bli bättre än dem. Så att när man börjar upp en säsong så får man ju titta runt lite vad man har att göra med. Och så sätter man ribban och så tränar man. Och det gjorde vi. Hur ska ni fira det här? Ja, det blir fest och mat och så i dagarna tre. Och sen så börjar vi bygga på nästa säsong. Härligt, PA. Tack så mycket och stort lycka till i framtiden.